Tyvärr är Olyesha Kromejczuks bok A Loss, en förlust, inte översatt till svenska. Jag hoppas att den blir det, för det var länge sedan jag läste något så hudlöst och berörande om krig. Kromejczuk, född 1984, flyttade med större delen av sin familj till England när hon var 16 år. Hon är doktor i militärhistoria, verksam i London och har skrivit flera böcker om Östeuropas blodiga historia. Hennes storebror Volodya, hennes stora förebild i livet, talade många språk flytande och var en livsnjutare och filosof. Han bodde också utomlands länge men återvände så småningom till Ukraina. Och när Ryssland för 8 år sedan angrep Donetsk och Luhansk i landets östra delar, då tog han värvning i den ukrainska armén. Och då började hans syster skicka militär utrustning, kläder, allt möjligt som Volodya skulle kunna tänkas behöva. Gallihumoristiskt konstaterar hon att Facebook-algoritmerna måste ha fått spatt. För här var det en kvinna i fertil ålder med brinnande kulturellt intresse som också tycktes ha en närmast fetischistisk inriktning vad det gällde militära utstyrslar. Och hon hade jättelika fötter. Hon upptäcker hur fort hon överger militärhistorikens åsikt att privatpersoner ska låta bli och lägga sig i utrustande av arméer och överlåta det till staten. För plötsligt så blir hon den oroliga lilla systern som vill att storebror ska ha det bästa i utrustning. 2017, efter 2 år i militären, så dör Volodya av fientlig artillerield. Olyesha Kromejczuk reser till Ukraina så fort det går för att närvara vid begravningen, men också för att ta reda på hur hennes brors sista tid var. Och det är då de bittra insikterna följer på varann. Att en soldatbegravning innebär mängder av byråkrati och att den inte längre är en privat angelägenhet utan blir en officiell propagandaföreställning. Verkliga liv förvandlas till hjältehistorier. Olyesha Kromejczuk har skrivit sig igenom sin sorg och den här boken är verkligen ett sorgarbete där läsaren på ett plan får följa med i de olika stadierna av sorgebearbetning. På ett annat så handlar det om hur en död utnyttjas för cyniska propagandistiska syften för att locka andra att gå i döden. Det är en upprörande, smärtsam bok att läsa. Seri Saydan, född 1974, är poet, författare och översättare bosatt i Charkiv. Flera av hans romaner som alla handlar om den ukrainska samtiden är översatta till svenska. Huvudpersonen i Seri Saydans roman Anarchy in the UKR ger sig i inledningen ut på en resa för att besöka de platser där de ukrainska anarkisterna har varit som mest verksamma genom historien. Han ska skriva en bok fast egentligen vet han inte riktigt varför. Han övertalar en vän att hänga med som fotograf, men han kan inte svara på de mest grundläggande frågorna kring vad den där resan egentligen ska vara bra för. Resan i den ukrainska anarkismens spår går till en början österut från 2 miljoner staden Charkiv mot det industritunga Donbass, det område där Donetsk och Luhansk ligger. Men berättelsen, den försvinner snart in i rena stormen av associationer och snuttar av dialoger, barndomsminnen, möten med människor. Läsaren kastas mellan olika platser och tidsplan. Häng med bara! Det här är en roman som fångar upp atmosfären i 80-talets sena Sovjetunionen och den orangea revolutionen i början av 2000-talet i Ukraina. Berättarjagets sovjetiska barndom, det är en plats för starka män som ter sig både vacker och samtidigt hotfull. Det självständiga Ukraina däremot är ett grådaskigt och korrumperat kaos där manligheten har kollapsat. Seri Saydan har skrivit om ett samhälle som försöker hitta en ny väg efter att ha varit en del av ett sönderfallande imperium. Och som han gör det. Det är en riktig läsfest. Oksana Sabursko, född 1960, bosatt i Kiev, är litteraturhistoriker och författare. När hon hade en stipendievistelse vid ett amerikanskt universitet så passade hon på att skriva den här boken, Fältstudier i ukrainskt sex,
som orsakade den största litterära skandalen på årtionden i Ukraina. Och av det här omslaget så kan man ju förledas att tro att det är en burleskt komisk historia, men det är det verkligen inte. Det finns orsak att tro att det här är en autofiktiv berättelse. För berättaren heter Oksana och är en kvinnlig poet som gästföreläser vid amerikanska universitet. När berättelsen tar sin början så sitter hon framför en flimrande tv-skärm med en halv burk sömnpiller och ett rakblad framför sig. Och hon ber oss läsare om ursäkt för att hon inte förmår ta livet av sig. Hennes älskade, en ukrainsk konstnär, behandlar henne som omvärlden behandlar Ukraina. Som skit, närmare bestämt. En amerikansk väninna, Donna, frågar henne hur hon har kunnat stå ut med en relation som hon har haft med någon som konstant förminskar henne och är hemsk emot henne. Och då säger berättaren: vad ska jag svara dig på det, min kära Donna? Att vi uppfostrades av män som blivit knullade från alla håll och kanter och på alla möjliga sätt. Att samma typ av män senare knullade oss. Och att de i båda fallen gjorde med oss det som andra, de andra, hade gjort med dem. Och att vi tog dem och älskade dem precis som de var. Ty att inte ta dem som de var vore ju att byta sida. Att gå över till de andra. Ja, det här är en brutal, skitig och rå skildring av hur hopplöshet och maktlöshet förvandlas till våld och kvinnoförtryck i det postsovjetiska Östeuropa. Men den handlar också underförstått mycket om Ukrainas och Rysslands inbördes relation. Den här boken, den är översatt till 16 språk och har kallats den ukrainska feminismens bibel. Andrei Kurkov, född 1961, bor vanligtvis i Kiev men befinner sig just nu på flykt inom Ukraina sedan det börjat cirkulera rykten om att han befinner sig på Putins svarta lista över misshagliga personer som ska oskadliggöras. Han finns representerad med några romaner på svenska och i den fartfyllda Döden och pingvinen så möter läsaren Viktor Solocharov som bor i Kiev tillsammans med ett mindre vanligt husdjur. En kungspingvin, Misha, som är skänkt av stadens nedläggningshotade djurpark. Och Viktor, han deppar. Han vill skriva romaner men kommer inte igång. Dessutom saknar han vänner och pengar. Misha är ändå till viss glädje, men han verkar också deppa. Han är egentligen bara glad när han får ta ett rejält kalldopp i badkaret. Men när en av stadens tidningar ber Viktor att skriva nekrologer över mycket kända personer som ännu lever, då löser sig Viktors ekonomiska problem. Arbetet underlättas av ett arkiv fullt av mindre smickrande personuppgifter som ska bakas in i de högstämda runorna. Det ingår liksom i avtalet. Chefredaktören är nöjd, de konkurrerande bladen är avundsjuka och beställningarna, de flyter in. Viktors självförtroende tilltar, även om han är sur över att korsen, som nekrologerna kallas, måste signeras med de anonyma kamraterna. Ja, det här, förstår ni, det är ju en absurd roman av det mörkare slaget. Bemärkta personer som Viktor ägnat minnesteckningar åt, de dör lite väl snabbt under skumma omständigheter. En journalist kommer inte till ett möte och sen visar det sig att han har mördats. Samma öde väntar redaktörens chaufför. En man som har beställt ett kors, han lämnar brådstörtat av sin 4-åriga dotter hos Viktor och sen försvinner han ifrån stan. Viktor, han får rådet av sin arbetsgivare att hålla sig borta under några dagar. Ja, den värld Kurkov skildrar, det är en där man inte kan lita på någon, där de flesta låter sig mutas och moralen är fullständigt urholkad. Ja, hade det inte varit för pingvinen Misha som ställer till åtskilliga knäppa situationer, då hade den här boken varit nattsvart. Men Misha är inte enbart mysig att ha omkring sig. När han ställer sig bredvid husse och ser på honom med sina små känslokalla ögon så får husse känslan av att Misha kanske i själva verket övervakar honom. Det är inte svårt att förstå att Kreml inte älskar Kurkov. Katja Petrovskaja föddes 1970 i Kiev och växte upp i en rysk-judisk familj.
och studerade litteraturvetenskap och flyttade sen till Berlin för att arbeta som journalist för ryska medier. Idag skriver hon för tyskspråkiga tidningar. Trots stora framgångar så var det något som skavde inom henne. Petrovskaja kände att hon måste ta itu med sin släkthistoria och ta reda på vad som hände hennes farfars mor som försvann i Kiev under kriget. Hennes bok, Ester kanske, är skriven i jagform och skildrar hennes letande efter sina äldre släktingars öde. Den följer hennes resa från Berlins nya centralstation, byggd på ruinerna av Hitlers tredje rike, över Warszawa, Kiev och Moskva till koncentrationslägret Mauthausen i Österrike. Ester kanske är såväl dokumentation som fiktion. För många öden lät sig inte klarlägga, så Petrovskaja fick ofta ta fantasin till hjälp för att få ihop sitt familjepussel. Hette hennes farfarsmor verkligen Ester? Ingen vet. Hon kallades ju bara Babushka, farmor i familjekretsen. Hon stannade kvar i Kiev 1941. Resten av familjen flydde när tyskarna närmade sig. Och i Kiev slutade spåren efter henne. Förmodligen tillhörde hon de 33 000 judar som fördes till travinen Babin Jar och mördades där. Hur kunde detta massmord av människor överhuvudtaget genomföras på en öppen plats? Petrovskaja for till Babin Jar för att förstå. Under kriget låg ravinen utanför Kiev, men idag ligger den inne i staden. Ingen hon talade med sa sig veta vad som hade hänt där 1941, eller så svarade de undvikande. Massmordet genomfördes av tyskarna, men med hjälp av Ukrainas polis. Befolkningens medverkan i judeförföljelserna var stor överallt vid östfronten, men i länderna öster om järnridån är det än idag tabu att tala om förintelsen. Kommunisterna var ju krigets hjältar. Det här är en helt fantastisk bok om att ta reda på var man kommer ifrån för att få reda på vem man själv är. Det är en bok som berättar om sår som aldrig har läkts, om antisemitismen som än idag är utbredd i Östeuropa och varför det faktum att Ukrainas heroiskt kämpande president är en ukrainsk-judisk man, varför det har så stor symbolisk betydelse. Thank you.